Finns det något alternativ till att skicka en bilaga med mejlen? En negativ sak med bilagor är att finns det en brist i ditt meddelande, och det kan handla om en riktigt simpel sak, en adress som till exempel är fel, och ska du ändra på den så får du lov att skicka en ny bilaga till alla mottagare. Det andra alternativet som vi också måste ta till då det gäller Vilma, så är att vi har ett original som finns publicerat som vi kan redigera i när som helst efter att vi har skickat det. Och vi skickar en länk till alla mottagare. Alla mottagare kommer att få den allra senaste versionen där vi har haft möjlighet att korrigera småfel. Och i det skedet då meddelande är föråldrat så tar vi bort det, alltså avpublicerar, så kommer den inte att finnas tillgänglig längre. Och det är ingen invecklad sak att göra det här. Man kan göra det på vanligt sätt med Word, med PDF och ladda upp det. Men det gör det ännu enklare om vi använder oss av Office 365. I din Office 365 går du till fliken OneDrive. Här kan du ladda upp ett befintligt Word-dokument. Du väljer filen. Därefter öppnar du infofilen. Och här kan du dela. Här är det viktigt att du väljer hämta en länk. För väljer du det här första alternativet så skickar du bara åt enskilda. Det här kan till exempel vara praktiskt om du vill att en annan lärare ska gå igenom texten tillsammans med dig. Men vill du publicera så hämtar du en länk, endast visa, klicka på skapa länk och här har du en lång länk som du högerklickar, kopierar och den här länken kan du lägga till ett e-postmeddelande. Och då du lägger det till ett e-postmeddelande så kan det se ut så här, och det är kanske inte så praktiskt. Så istället så skriver du så här. Markera texten. Och så hittar du infoga hyperlänk. Och här kan du klistra in den långa länken. Och då du checkar det här mejlet så kommer mottagarna att klicka på det dokument som du har delat. Och just det dokumentet kan du senare gå och ändra i på det här viset. Du väljer redigera online. Och här ser vi att e-postadressen är fel. Nu är det sparat hela tiden och delat, så jag behöver inte göra någonting annat, utan nu redan har mottagarna den allra senaste versionen av dokumentet. Och för mottagarna kommer det att se ut så här. De kan inte redigera det, de kan skriva ut, vi kan dela in det vidare. Och tar du bort det, avpublicerar du det, så då kommer det också att försvinna.
Då informationsbrevet har blivit gammalt så går du tillbaka till dela. Och så klickar du på inaktivera. Nu är dokumentet inte längre synligt. Och nu då vi tittar på mottagarna, hur det ser ut för dem, så kommer det att se ut på det här viset.